Pappsen av det. Vänta! Snälla! Du måste önska bort det! Jag vill inte höra någon mer, Rapunzel! Jag har fått tillbaka min dotter! Kapten, jag vet att känslorna är äkta. Men hon är inte det. Den riktiga kassan är fortfarande där ute någonstans. Pappa? Lyssna noga, soldat. Du har ingen rätt att överge kassa och börja om på nytt. En familj håller ihop. Rapunzel, det här är min enda chans. Nej! Jag vet att jag kan göra rätt för mig den här gången. Som hennes charm och humor och den grej att hon bara har en. Prinsessan, du har rätt. Än har jag inte svikit Cassandra helt. Så länge som jag inte överger min dotter, min riktiga dotter. Han ska få för sin önskan. Kapten, spring! Vi håller undan dem! Rapunzel! Den där kassa är också fejk, eller? Du är inte på riktigt. Klart du säger så. Du tar mig aldrig på allvar. Förlåt mig, Cassandra. Snälla, förlåt. Du måste vara den som tar ut myntet, chefen. Vi kan inte göra det åt dig. Va? Tänker du överge mig? Nej, jag överger dig aldrig. Inte ditt riktiga jag. Från och med nu finns jag alltid hos dig. Nej, pappa. Snälla, sluta. Snälla. Du tar de 100 till höger och jag tar de 100 till vänster. Nu hämtar vi hem min dotter.